Vad säger du om de inviter som man ändå kan höra från till exempel Kristdemokraterna att det är fullt tänkbart att bilda en regering med stöd av Sverigedemokraterna? Då har de ju ändå förstått sin position i det här parlamentariska läget, för det är ju speciellt, det är ett nytt läge, och ju för de andra partierna upptäcker det, desto fortare kan vi få någon form av stabilt styre på plats. Så att jag, det är ganska logiskt egentligen, så det är inget som jag imponeras av direkt, men det är logiskt. Samtidigt så säger Centerpartiet och Liberalerna nej, de vill absolut inte regera med stöd av Sverigedemokraterna. Hur påverkar det den här regeringsbildningsprocessen som vi nu är på väg in i? Ja, och Socialdemokraterna säger å sin sida att de inte heller är intresserade av att stödja en alliansregering. Det är inte vi heller, om jag ska vara ärlig, utan det är inte, absolut inte något förstahandsval för min del. Jag lanserade redan 2015 Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna som ett naturligt konservativt block i riksdagen. Och jag tror att det är dit vi är på väg. Mycket tyder på det just nu. Och är det en regering bestående av Moderaterna och Kristdemokraterna? Ja, jag tror att det är det mest framkomliga i det här läget. Det är också, om man nu ser till blockpolitiken, så är ju det ett större block än både de rödgröna och alliansen. Om man nu får stöd av oss i en sån konstellation. Så att, jag ser det som en naturlig utveckling. Om vi kommer hamna där nu de närmsta veckorna, eller om vi hamnar där senare under den här mandatperioden, eller om vi hamnar där efter nästa val, det är inte upp till mig egentligen. Men jag sa det också i mitt anförande idag i kammaren, att jag finns. Och jag är öppen för de samtalen. Samtidigt kan ju det här sluta med att ni inte får något inflytande alls. Att Socialdemokraterna gör upp med till exempel Centerpartiet och Liberalerna. Mm. Vad kommer du att göra då de kommande 4 åren? Ja, då går vi i opposition.